Minst en polis har dödats och två skadats i en skottlossning i centrala Paris på torsdagskvällen. På paradgatan Champs-Élysées ska minst en person ha klivit ur en bil för att sen ha öppnat eld med automatvapen. Väldigt, väldigt nervösa poliser runt hela Champs-Élysées. Jag har gått runt på flera sidogator här. Det finns helikoptrar här uppe i luften. Och poliser motar bort folk från alla gator i princip. Skytten sköts ihjäl av polis på plats. Personen var sedan tidigare känd av säkerhetstjänsten och hade flaggat som extremist. Reuters uppger att polisen utfärdade en arresteringsorder för en andra misstänkt och polisen utreder skjutningen som en misstänkt terrorhandling. Efter dådet publicerades en film på Twitter som enligt den brittiska sajten Daily Mail ska visa Champs-Élysées strax efter skjutningen. På videon rör sig flera personer runt en piketbuss och en av personerna ser sen ut att falla till marken. På torsdagskvällen höll Frankrikes president François Hollande en pressträff där han uttalade sig om dådet. Han gjorde det med stort allvar, bekräftade att den här polismannen har avlidit och han gav en allvarlig hyllning till polisen som hade gjort sin tjänst ända in till det sista. Han uttryckte också sin sorg för hans familj och sin medkänsla med familjen. Och han sa också att allt gjordes för att hålla fransmännen säkra trots de allvarliga omständigheterna och så att det här valet också ska kunna fortsätta och få i fred helt enkelt. Det här är en president som inte vid första gången han stod här allvarlig i mörk slips och mörka kläder. Han har, kan man säga, en mörk rutin på det här nu att uttala sig om sådana här dåd. Han sa också att imorgon bitti redan så ska han kalla till ett speciellt krismöte, ett försvarskrismöte med de ministrar som det brukar handla om, inrikesminister, försvarsminister och någon till, ja.